Halmstad, SMU-fotennis. Idag ska vi följa de första omgångarna i herr damdubbel. Vi kommer också följa mixdubbel som börjar på morgonen med final senare i eftermiddag, när de första svenska mästarna kommer att kokas. Naturligtvis kommer vi också följa herr damsingel, där Jan Ove Wallner och Jörgen Persson kommer gå in i andra omgången senare i eftermiddag.